Jaha, flickor. Här är nya klasskamrat. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Elle-Marja, föregå med ett gott exempel nu. I imbare datum sett. Gör så du bosse dig. En sitta snarrat. Im sitt arre när han bara har cirkusjok. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt? Ta tillbaka det du sa! Du lika mycket lappar jag! Det är inte samma hon kunde ha gjort många gånger. Han gav tillsammans med den barnen ger mig. I gissit ut med mina snö. Är det inte du som är från Lapland? Som Niklas träffade? Men då kan ju du jodla.